Så vi hade precis pratat om då linjära transformationer och exemplen. Så låt oss gå vidare och prata lite mera i detaljer om dessa begrepp. Så om vi nu kommer ihåg det som finns samlat här ovanför det blåa strecket är kraven på att någonting ska kallas en linjär transformation. Vi kombinerar det med idén med bas. Så om vi nu begränsar oss till det fallet att vektorrummet V är funktioner från en indexmängd G till skalärer. Så att vi kan ha en vektor i vår hand som har... Oj, delar jag inte skärmen? Sorry. Fade over. Så var bra. Tack. Jo, vi har ett vektorrum V som vi definierar som funktioner från G till skalärer. Där G kan till exempel vara det tvådimensionella exemplet vi hade tidigare med X och Y som element eller 0 till 1 som element eller motsvarande. Så att varje vektor V är en sån funktion. Om vi kombinerar det med idén med en bas. Idén med en bas är att vi kan definiera ett visst uppsättning vektorer, EI, för varje I, där I är G. Och de basvektorerna är tillräckliga för att beskriva alla andra vektorer som linjärkombinationer. Kombinationer. Se om jag kan sudda bort de här små skräpen som finns. De syns inte på plattan, men de syns på stora skärmen. Ja, så för varje vektor V så kan vi skriva det på ett unikt sätt som en sån här summa av omskalningar. Det var den här funktionen linkom jag skrev förut. Så här har jag satt dit några små index. Jag har ett litet index V på scale och ett index V på min summa. För det här är alltså skalning och summering i vektorrummet V, det vill säga funktioner från G till S. Jag kommer försöka transportera oss över till vektorrummet W, så då finns det andra index på de här. I alla fall, så varje vektor V kan skrivas som en linjär kombination, koefficienter framför basvektorer. Ungefär på samma sätt som vi pratade om tidigare, att polynom kan skrivas som en linjär kombination av koefficienter och exponenter, alltså x upphöjt till n, x upphöjt till i i det här fallet då. Så om nu varje vektor V kan skrivas på det sättet, då betyder det att den här funktionen h av V kan skrivas som h av en stor parentes runt detta. Så H är då bara en generisk homomorfi som vi ännu inte vet så mycket om. Men vi vet i alla fall att den ska uppfylla dessa lagar. Så det är frågan, kan vi använda dessa homomorfilagar för att flytta in det här H-et innanför vårt summatecken? Nu så står det ju inte rakt av här någon lag som handlar om summatecken. Men vi vet att summan i praktiken består av ett antal binära additioner, alltså additioner av två argument. Så att H av en summa i V-rummet vet vi kommer att transformeras till en summa av H av motsvarande värden i W-rummet. Så om vi skriver ut det explicit så ändrar vi summan till att använda W's addition. Men det är fortfarande summering över alla index i den här mängden G. Så vi flyttar in H-et. Då betyder det att vi har H kvar här innanför. H av scale VI EI. Om jag nu vill vara precis så kan jag säga att vi fortfarande har scale V där. Okej, så att vi har kommit ett steg på transformationen som kommer att leda oss till en trevlig upptäckt. Då har vi använt de, man kan säga de två första lagarna för nollan och additionen tillsammans i den här sumoperatorn. Nästa steg är att identifiera hur vi kan flytta in scale och, eller H innanför scale. Och det står här att H av scale S av någonting
ska vara scale S, men i W-rummet då av H av någonting. Så att om vi expanderar det så får vi ett rad till här. H av summan över I av scale. Och då är det alltså, ska vara petiga, det är scale W och summa W. Notera att vi steg för steg flyttar över från V. Oj, sorry, jag ska inte ha H kvar där. Jag blev inspirerad av att det fanns stå ovanför. Vi flyttar över steg för steg från att arbeta i V-rummet med summering och skalning till att arbeta i W-rummet med summering och skalning. Och var har vi hamnat nu? Jo, funktionen H har hamnat innanför även koefficienterna. Vi har fortfarande samma koefficienter VI här, men vi har fått H av EI. Så vi har alltså flyttat in H först innanför summan dit och sen innanför scale hit. Så det säger alltså för en godtycklig vektor V, som är då en funktion från GTS. Så för att veta vad H gör så räcker det att veta vad H gör på basvektorerna. Så om vi tänker oss att vi vill beräkna den här funktionen H, den här homomorfin, för 1 miljon olika vektorer. Vi har ett stort jobb framför oss. Vi ska köra datorkörningar över helgen, statistik hit och dit, vad vet jag. Och den här stora funktionen H är någonting som man vill vara lite sparsam med. Vi vill inte hålla på att köra den i onödan. Då vet vi av det här att det räcker att köra H. Om vi nu tänker oss att vi har ett femdimensionellt rum till exempel. Det räcker att köra H 5 gånger. Vi har 5 stycken basvektorer och vi beräknar H för de 5 vektorerna. Och om vi kommer ihåg dem, till exempel vi tar den här vektorn H av E0. Vi tar vektorn H av E1, H av E2 och så vidare upp till H av E5. Och alla de här vektorerna samlar vi i en, det som man brukar kalla för en matris. Vi lagrar dem i någon slags datastruktur. Ja, då kan vi då, när vi väl behöver beräkna för en annan vektor som inte är en basvektor, så behöver vi bara skala om resultatet med den koefficienterna och summera upp dem. Så för alla de där miljonerna vektorer som vi ska beräkna det för, så om vi redan i förväg har räknat ut vad H ska göra, så behöver vi aldrig använda H mer. H har beräknat de här vektorerna, E0, E2, E2, E1, E2 och så vidare. Och sen kan vi slänga bort H. Och den här funktionen, eller matrisen MH, är det enda vi behöver behålla. Så att om man då försöker titta över typerna här också och se vad vi har, så ser vi att om vi nu kallar en vektor W resultatet av H applicerat på V. Så notera att den här W befinner sig i stora W, det andra vektorrummet. Den har alltså en annan dimension. Om vi nu till exempel börjar med ett fyrdimensionellt rum och sen har vi ett tvådimensionellt rum här. Så har vi 4 basvektorer. Alltså vi har E0, E1, E2 och E3. Men varje vektor, alltså det H1 resulterar i, är en vektor i W, som i det här fallet exemplet bara var tvådimensionellt. Så det betyder att den här kolumnen är bara 2 element lång. Så det är 2 element här, 2 element här, 2 här och 2 här. Så det blir en 2x4 matris i så fall. Så vi får alltså rektangulära matriser. Vi får ett antal vektorer som är lika långa och vi får en sån vektor för varje basvektor och tillsammans samlar vi en matris. Okej, låt oss ta ett steg fram. Jag tror att den här sliden är precis det som jag redan har skrivit. Jag bara såg till att det skulle få plats. Okej, nästa steg. Så den här funktionen som vi pratar om, som skulle kunna ta bara matrisen och sen räkna ut vad homomorfin ska göra. Det kan man se som en eval-funktion, alltså en översättning från en syntax, vilket är en matris, till en semantik som är en homomorfi mellan 2 vektorrum. Så vi har alltså eval,
Jag kallar den för MV här, matrisvektor. Eftersom den tar som första argument en matris över de här skalärerna. Och som andra argument en vektor i vektorrummet V. Och det definieras bara som den här omskalningen. Och här har jag bara skrivit M av I och inte H av E av I. Men det är ju det som är definitionen av M. Så M här definieras som H av E0, H av E1, H av E2 och så vidare. Men vi har alltså genom att använda lagarna för en homomorfi kunnat ta oss från en godtycklig vektor V till att det räcker att spara en uppsättning av kolumnresultaten för basvektorerna. Och sen om man vill därifrån ta sig tillbaka till en homomorfi igen så gör man eval på M. Så vi har samma mönster som tidigare i kursen, en homomorfi från en syntax, vilket är matriserna till semantiken. Och det här är alltså, tycker jag är lite intressant att se att det grundbegreppet i linjär algebra, den domänen som vi försöker angripa nu, det är alltså homomorfierna, det är de linjära transformationerna. Matriserna är bara ett syntaktiskt sätt att representera dem i datorn. Så att, det kan vara intressant att tänka på. Så, då behöver man ju, för att det inte ska bli allt för torrt, försöka applicera detta på någonting. Sen är vi kanske risken att ni tycker att polynomderivator är ganska torrt också. Men jag har valt att ta det exemplet. Så jag tänker nu beräkna en sån här matris för den linjära operatorn, linjära transformationen, som jag kallar här för där. Och det är någon som envist försöker ringa mig, så jag ska bara ta ett ögonblick och se vad det hela fridens dagar händer, så inte det är någon olyckshändelse någonstans.